heter Fredrik Melin. Jag är 13 år gammal, kommer från Falun och jag kör road racing. Och jag tycker att det är extremt roligt. Det är helt enkelt det bästa som finns. När man får den här frågan om road racingen och det så här bara, vad är det som är så kul? Det är så svårt att berätta och förklara liksom. Så jag brukar bara säga att det är flowet man får, man känner lite, man hela tiden är lite på gränsen. Och det gör att man, det känns att man lever verkligen. Kom in i en kurva, fick problem med växlarna. Sen så åkte jag ut utanför bankanten, ut i gräset och så brukar man säga att man tappar framhjulet, man tappar greppet i framhjulet. Så det gled iväg, hojen ramlade åt sidan och jag glider ner i backen och slår ner med axeln och huvudet först så att jag blev medvetslös. Och sen så slutade det med att ambulansen fick komma, men vi behövde inte åka med ambulans in till sjukhuset som tur var. Men det blev lite skiktröntgen på nacken och sånt där. Men det gick bra till slut. Hjärnskakning bara, men det är sånt där man får ta. Men det var faktiskt ett tag, det var en kväll innan racet. Jag var väldigt nervös för att jag fick så kallade hjärnspöken och det gör att du blir liksom lite rädd. För du känner att klarar jag verkligen det här? Ja, du blir rädd helt enkelt och liksom sänker farten och inte vågar på samma sätt. Och det gör att jag fick det där och det tog hårt på mig, så den kvällen kunde jag inte sova och det slutade med att jag satt och funderade på om jag verkligen skulle fortsätta med road racingen. Men jag vaknade på morgonen, drog och tog en dusch, satt mig på hojen, det regnade. Jag tycker att det regnade väldigt kul att köra i. För jag tänkte först på kvällen, är det värt att sätta sig på en hoj som går 200 knyck och lita på att grejerna håller och liksom lita på att bromsarna funkar när du ska bromsa ner till 90 igen så att du inte åker rätt fram och gör det jätteilla. Och då så gick liksom tankarna och sen så satte jag mig på hojen och körde och tänkte, ja, det är värt det. Det är värt det.